Good morning. Nu syns inte jag här, nu är allt är så svart. Men idag är det 1 juni. Alltså sjukt. Jag blir liksom 18 om 29 dagar. Alltså, hold up. Men och sen så det här, vi har ju ännu skola till fredag. Alltså vi har liksom förra året redan sommarlov i det här laget. Men nu är jag på väg till skolan. Jag har min sista provdag, men jag har alltså ingen prov. Så jag har bara typ respons hela dagen. Och sen så efter skolan ska jag få med Amanda. Så ska vi ha sån här picknick på stranden. Så vi ska typ sola. Och så. Så det blir riktigt skönt att ta tillvara på liksom den fina dagen. Idag så ska det antagligen bli, eller det borde bli 18 grader. Så det är ganska bra. Så därför har jag som bara en sån här topp och sen en sån här kjol. Jag tänkte nästan till och med ta flipflops i skolan, men jag bara nej, kanske inte så mycket. Men yes, och sen här har vi mina grejer. Men nu måste jag rusa. Okej, så nu har jag precis slutat skolan och haft respons och allt sånt där. Och jag har inte filmat nu på skitlänge. Men vi var ute och gick. Jag hoppas inte blåser så mycket. Vi var i alla fall ute och gick. Så det var riktigt skönt och somrigt och sådär. Så det var riktigt nice att gå ut och gå. Och det, alltså, det känns som sommar. Men nu är jag på väg in till stan. Klockan är 2. Och jag ska möta Amanda och så ska jag få till strand. Så blir det riktigt nice. Och this is today's out. Yay, alltså det är så skönt. Så skönt, alltså jag är så taggad på livet nu just när det är svart. Det är frukostjokolade. Nej, jag inte. Nej, fan. Sådär. Annars är jag så här. Sitt mer. Nej, jag tänker bäst för. Ja, för mig själv. Sånt. Ja, okej. Vill du visa eller? Nej. Så. Yes! Nu är vi här. På Sando. Oj. Ja. Simmar mig eller är jag? Jo, du är med. Oj då. Hej. Oj. Fast man ser. Det är väl lite. Ja, visa vad ni har. Nej, men jag kan lägga här. Ja. Inte all med mat i munnen. Jättegod. Rekommenderar. Juicy lemonade. Billig. Ja. Den kostar 2,10 men vi fick den för 1,79. Det måste nog vara skam i kassan. Men det var bra skam. Ja, det var bra. Och så har vi Subway. Oj, nu klottar jag. Alltså jag kan inte. Subway! Ja, ja. Och du har croissanten. Ja, 3 stycken. Nice. 3. Och sen har vi de här. Jag har haft de här på 3 picknickar. Vi har inte ätit ihop det. Skål. Okej, sådär ja. Nu är jag, alltså nu var det länge sedan jag filmade. Alltså, sorry for that. Den dåliga filmningen idag. Men jag tänker att jag ska vlogga imorgon också. Så att ja. Oj, kom på att jag verkligen inte vloggar någonting. Men yes, jag, det här. Vi var vid stranden. Eller först var vi och köpte mat och sånt där. Sen var vi vid stranden. Jag, Amanda, Moa, Elin, Ida. Och så var Milla och William där. Och, ja. Så vi var, alltså det började med att jag skulle bara vara med Amanda. Och sen bara blev en massa, eller sen blev jag, Moa och Amanda. Och sen så bara var de andra också där. Så att det var sammanträffande, alla skulle till Sandö. Men det var riktigt kul, jag träffade det på skitläng. Jag har liksom känt alla i högstadiet. Men det var riktigt kul. Och sen så får vi nu till stan och bara satt vid en bänk i typ nästan en timme. Men det var jätteskönt, alltså det är så sjukt skönt väder liksom. Det är 18 grader nu just. Och klockan är typ 19:30, 7:30, så det är ganska mycket. Ja, shit nice dag i alla fall. Det är, alltså jag har inte alls varit någon på telefon eller jag tänkte att vlogga någonting. Glömde helt bort det. Men ja, ni fattar grejen. Men alltså jag tror jag har bränt hårbotten och så. Svider så sjutton så här. Och. Men imorgon så ska jag vara med Moa. Så jag är riktigt taggad på det också. För jag har inte sett Moa på länge. Hon har precis fyllt 18 också. Så det är shit nice. Riktigt nice dag, men nu så ska jag börja gasa iväg hemåt. Jag är riktigt trött. Alltså man blir så sjukt trött av solen. Men yes, så blir nice. Så ska jag duscha. Sådär, nu är jag och mamma ut och går.
här. Och det är riktigt, riktigt fint väder. En klocka och sen jag kom hem, just det, jag kom hem duscha. Och sedan nu har jag ätit ett äpple och har bytt om till det här. Men nu så ska vi gå här en liten stund. Och jag har hunnit tala lite med Jona också. Oj! Jättefint här. Liksom solen lyser så fint. Nej men nu. Nu är jag då kommit hem och ja, jag har talat med Johan nu en stund, men ja, för han har åkt buss och sådär. Men ja, klockan är nu just 22.08 och jag tänker att jag ska ta tag i mitt rum nu och städa det. Så det är väldigt kaos här. Så att jag tänker att vi smättar på... Nej, just det. Jag kan inte använda Spotify då, brorsan använder. Men så fort han är klar så ska jag börja lägga på... Eller så ska jag lägga på... Sweet But Psycho-podden och städa lite. För alltså, åh, det var ju så mycket på senaste så jag inte hunnit städa, så att nu är jag bara now is the day to get this shit together. God morgon, god morgon. Nu är det nästa dag. Igår så bara åt jag pizza och städa och sen gick jag och sova. Så yes, men nu startar vi en ny dag. Picknickfilten och allt är med. Men vi kör på lillbilen idag. Yes, sådär ja. Idag ska det också bli ganska varmt. Shit, jag verkligen inte. Ifall det ska bli kallt så har inte jag med mig någon tröja. Whoopsie, men det borde inte vara någon problem. Klockan är 8 nu just också. Så jag borde hinna i tid. Bra. Men yes, idag ska jag vara i skolan till 13.30. Så först har vi nu massa respons och sen så vet jag faktiskt inte vad det var vi har. Har något sånt här konstigt. Så yes, och så slutar jag 13.30 och då ska jag far och vara med Moa. Så yes, syns antagligen efter skolan. Och jag har börjat typ flagra här alltså. Oj shit, jag har verkligen glömt att det här är en vlogga. Okej, okay, nu är jag slutat skolan. Alltså det är så sjukt fint väder. Alltså vitsigt vad nice. Men yes, nu så har jag slutat, eller jag slutar vid 11. Men klockan är som 3:01 nu. Och jag är på väg ingående mot stan. Och Moa ska också dit. Eller jag väntar nu då i skolan till klockan 1 eftersom att Moa slutar då. Men nu ska vi till stan köpa något att äta. Alltså först så börjar jag köra. Men sen börjar jag sådär, nej jag vill hellre gå. Och sen dessutom jag hatar att köra med manuell. Nej inte manuell. Jo manuell i stan. Oh, nej. Så jag bara okej, jag går så mycket hellre. Och det är så fint väder också så. Ja. Okej. Okay. Men vi syns sen. Nej men alltså, åh, vilket väder! Okej, okay, så nu är vi i strand, nej på stranden. Vi har shoppat mat. Åhå, är det här ditt? Är det här ditt? Jo, det här är ju ditt! Oj, jag trodde att den här stora var min. Nej men jag har ju en måltid, ja. Oj, här var ju kniv och gaffel. Oh! Ser du? Vilka fina. Saker. Wow. Har jag köpt en sån här, Moa har köpt en sån där och var det något mer? Jag har köpt en sån här. Just det. Och jag sa om jag. Sommartider, hej, hej. Och det är 20 grader idag. Det är 21 grader. Mm. Så det är väldigt gott. Jo, just det. Det var för att jag skulle ha ett studiehandledarsamtal förra veckan. Så hade jag på alarm varje onsdag. Hello! Nu är klockan 19.26. Jag har varit hemma en liten stund. Alltså, jag har duschat och sådär. Men så, vi var ganska länge på stranden idag. Men det var riktigt skönt att tala med Moa och sådär. Alltså, jag blir alltid riktigt glad när jag är ute med folk. Alltså, den här veckan är jag... Eller det är ju onsdag idag.
Men liksom hittills har jag ju varit med massor. Och alltså jag vet inte, jag blir jätteglad av att vara social. It's very nice. Så ja, men nu har jag, alltså egentligen blir jag jättetrött också av det. Men bara jag håller igång så är jag som full på energi. Om jag skulle gå och lägga mig nu så, och typ börja se någon film, så skulle jag som inte göra något mer idag. Men vi ska keep up. Men ja, igår fick jag ganska bra sedat här i rummet. Så det är jätteskönt att äntligen ha liksom golv att gå på. Typ, men det är mycket steg kvar ännu. Men jag tänker att jag ska redigera nu. För jag kom på att det ska jag behöva göra. Jag har inte gjort det på ett tag nu. Och snart kommer Jona. Och då vill jag spendera tid med han. Så att ja, jag tänker att jag ska göra. Jag kommer inte uppdatera nu alls lika mycket som jag gjorde tidigare. För nu så ska jag ju också börja jobba och allt sånt där. Men det tror jag alla förstår. Och sen har jag ju också studenterna att börja på. Så det kommer bli mycket den här sommaren ändå. Men jag är bara taggad på det. Alltså. Ja, och sen nu när man också redan har börjat bli brun, så det är verkligen nice. Så behöver man inte stressa med att få färg på sommaren. Men det är just, jag hoppas att, inte att det här liksom börjar flagna bort. Men inte tror jag det borde vara så mycket. För jag som solar inte ansiktet nu idag, för att jag vill inte att det ska bli något skit. Men yes, nu så ska jag sluta babbla och istället börja ready shower. Och det, alltså det är så fint nu i mitt rum. När solen börjar komma in och sådär. För att jag har ju alltid liksom mörkt. Men på sommaren när solen hålls liksom längre, så får jag sådana golden hour. Alltså så nice. Okej, så nu håller jag på och syr här igen. Så nu har jag sytt klart mina nya kostymbyxorna. Det blev perfekt och jag bara sydde på känsla. Så riktigt nice. Så nu har jag ett par linnebyxor för sommaren. Men det är så nice när man är brun också. Så nu har jag ett par jeans här som jag hade i min senaste NAKD-haul. Eller kanske det hinner komma ut en ny innan den här kommer upp. Ja, i alla fall. Men det råkar jag klippa för mycket i. Men yes, så nu så ska jag sy fast det här tillbaks. Men det blir säkert bra. Okej, så där är, nu är de klara. De här blev nog väldigt bra lagade. Men den här blev lite som så där. Okej. Det liksom ser ut så här. Här nere nu. Ja. Men jag tänker att man vill väl inte ha exakt samma som alla. Så här har vi min egna lilla touch. Alltså den syns ju som inte, så det är jättebra. Om inte, ifall inte någon ska, eller jag skulle visa att det händer, så tror jag inte att man ska ha märkt det så det är riktigt bra. För det är ju som trots allt samma tyg och sådär. Men klart syns det. Men det får nog vara så. Lite coolt kanske. Ja, jag vet inte. Den där ena är det extremt mycket sömmar på. Det är 3 stycken liksom. Men yes, nu så ska jag också äta. Farsorna lagar där. Någon sån här gryta. Klockan är 9 och jag är väldigt, väldigt trött nu. Nu har jag redigerat typ en halv video. Och sytt nu då. Jag skulle egentligen inte sy, men sen så kom jag ner och skulle typ tala med pappa. Och då såg jag symaskinen och jag bara, oh shit, just det, jag ska ju göra det. Sen plockade jag undan den. Ja, nu börjar jag nog verkligen bli död.